på landet med min mor och min far. Det var Martin på tv och han verkade så rar. Är så himla ledsen efter allt som har hänt. Nu ska jag börja tafsa och dra bögiga skämt. Jag vill också bo på en tropisk ö, fastän hela Sverige skulle vilja se dig död. Kände det var värt att gå miljoner i förlust för att smeka under vatten och mätta din sexlust. Martin, han är en händig man. När kameran är av, jag har och tafsar och han. Martin, ja han är översexuell. Äntligen hemma med Martin till mig. När jag var mindre, det var Martin på tv. Det var äntligen hemma och han gjorde ju succé. Jag förstår om du var sugen, jag förstår om du var kåt. Men när jag läste om skandalen, ja då brast jag ut i gråt. Vad var det som hände? Alla undrar. Vad var det du gjorde i badtunnan? Vad var det hon sa? Sa hon sluta? Saknar dig redan i tv-rutan. Fullt ös, en tös kan bli vild, arbetslös och ifrånskild. Jag förstår om du är punk och så, så hook me up om du vill göra en låt. Martin, han är en händig man. När kameran den är av, jag har och tafsar och han. Martin, ja han är översexuell. Äntligen hemma med Martin till mig. Martin, han är en händig man. När kameran den är av, jag har och tafsar och han. Martin, ja han är översexuell. Äntligen.